Okej, okay, idag så går jag igenom små tal och tiopotenser heter den. Små tal och tiopotenser. Okej. Okay. Tiopotenser, förlåt. Tio. Okay. Så vi börjar med små tal. Till exempel, jag har tio upphöjt till sex. Dividerar med tio upphöjt till sju. Vad blir det? Tio upphöjt till ett. Ja, inte riktigt va? Tio upphöjt till tretton. Nah, tio upphöjt till minus ett. Jättebra. Tio upphöjt till negativ ett. Bra. Okej. Nu fattar ni det. Men jag ska skriva den i faktorform. Vi har tio, sex gånger. Tio sju gånger. Sju gånger. En till. Okay. Så när täljaren och nämnaren är lika, då blir de ett. Mm. Vad händer med täljaren? Det var bara ett. Det är bara ett. Ja. Och i nämnaren? Det blir tio. Det är bara det tio. Ja, okay. Det är 0,1. Det är 0,1. Bra. Så ser ni, när vi har mindre än ett. När vi har mindre än ett. Då exponenten är negativ. Så om ni ser negativa exponenter, det är hela tiden mindre än ett, men är större än noll. Alla fattar. Japp. Vad bra. Okej. Vad säger andra? Vad säger andra? Så man kör liksom minus istället då? Mm, precis. Plus. Ja, vi fortsätter. Så har jag 10 upphöjt till 2. Dividerar med 10 upphöjt till 4. Så har jag, om jag skriver den i den som vi har gjort innan, så det är ju 10 upphöjt till, nej, inte 10, förlåt. 2. Ja. Den vill inte. Vi ska sudda bort bara. Två upphöjt till 2 minus 4. Så har vi 2 upphöjt till negativ. Minus 2. Okej. Men om vi ska köra med faktor, då har vi 2 multiplicerar med 2, dividerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 2. Så vi har en 4. En fjärdedel, inte 4. En fjärdedel. En fjärdedel. Okej. Okay. Som ni ser här, eller om jag kunde skriva det här också på det sättet. 2 upphöjt till 2. Okej, okay. Så ser ni att en fjärdedel är mindre än 1, men är större än 0. Så jag vill inte, det är många som blir förvirrade så här, att de säger så här. Ja, om jag har negativ exponent, då svaret blir negativ. Det är inte så. Okej, okay. När det är exponenten är negativ, det betyder bara att det är mindre än 1, men är större än 0. Aldrig negativ. Okej. Okay. Vad hände då? Ser ni den här negativ där? Den blev positiv under. Ja. Okej. Okay. Det blir 0,02. Nej. Den aldrig blir så. Den betyder att det är 0,25. Det är ju en fjärdedel. 0,25 precis. Okej, okay.
den som jag vill påpeka nu är att när negativ i täljaren och sen sparkar vi den till nämnaren, det blir positiv. Men då sätter vi exponenten som är 1. Så om jag har a upphöjt till negativ m, det är exakt samma som att säga 1 genom a upphöjt till m. Okej? Okay? Om jag visar nu ett exempel utan att göra dem som jag har gjort innan. Så att alla fattar det. Så om jag säger 10 upphöjt till negativ 3, då är det exakt samma som 1 genom 10 upphöjt till 3. Det är till 100 kanske. Va? 10 delar med 100 också blir så. Nej, 1000 är det här. 1 genom 1000. 1000 just det. Ja, då är det 0,001. Så ser ni fortfarande att det är mellan 0 och 1. Inte mindre än 0. Okej? Okay? Så om jag har 3 upphöjt till negativ 2, vad blir det då? Då blir det så här. 1 genom 3 upphöjt till 2. Eller en niondel. Frågor hittills? Nej. Nej. Vi tar några till exempel. Så att ni, tills ni känner att ni tycker att det börjar bra. Upphöj till negativ 1. Den blir 1 genom 5 upphöj till 1. Eller man behöver inte skriva 1 som jag sa. Alla fattar där. Ni som inte säger någonting, ni måste säga någonting. Var det svårt? Är det svårt? Förvirrande. Förvirrande. Det är bra tanke att det är förvirrande. Det är bra. Så vi fortsätter så att vi ser om vi kan hitta mer. Så om vi har 10 upphöjt till negativ 2, vad blir det då? Ett delar med 100. Ett delar med 100 eller upphöjt till 2 först så att de alla ser 100 eller 0,1. 0,01. Okay. 0,01 då det rätt i där. Okej. Okay. Okay. Vi tar en annan tal så att det inte hela tiden 10. 4 upphöjt till negativ 3. Det är 1. Dividerar med. Genom. Ja. Det är exakt samma som jag har skrivit här, men utan negativ. 4 upphöjt till 3. Så är det 1 genom 64. Okej. Okay. Nu ska vi ha decimal nu. Vi ska ha decimal. Vi ska ha decimal och sen skriver vi i tiopotensform. Okay. Så till exempel 0,07. I brockform, vad är det då? Va? 2 gånger 0,7 hundradelar. Alla fattar det? 700 delar. Precis. Okej.
Vad såg vi innan nu när vi har 1 genom 100? Vad blir det där? Det är 1 genom 10 upphöjt till 2. Vad blir det då? Det är samma sak som 10 upphöjt till negativ 2. Fattar ni? När den går upp, det blir negativ. När den går ner, blir det positiv. Okej, så den här är samma sak som 7 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Okej. Yes. Nästa, 0,0065. Ett. Så har vi 65 delar med 10 000, va? 10 000. Ja. Man kan skriva så här också. Därför vi tänker på sex att på grundpotensform. Så man kan skriva här också. Är det 10 000? Nej, 1 000 bara. Förlåt. Det är 1 000 bara. 65 000 bara. 1000 delar. Därför vi pratar om 65 nu. Men om jag skulle skriva den i potensform, det är det samma sak som 6,5 10 000 delar. Eller hur? Kanske jag krånglar till det jättemycket nu. Men jag vill att ni ska förstå den här. Så det är ju 10 000. Det är samma sak som 10 är 1 genom 10 upphöjt till 4. Där har vi. Tio upphöjt till negativ 4. Så när den går upp blir det negativ. Om när den går ner det blir positiv. Så är det bara. Okej. Okay. Nu ska jag ge er. Nu när jag har gett bakgrunden till dessa. Därför jag vill inte bara att ni ska lära er hur man gör. Jag vill att ni ska förstå varför det blev så. Okej. Okay. Så om jag har 0,07. Så flyttar jag kommatecken denna gången till höger. Så många gånger jag flyttar till höger. Det är så många negativ exponent jag har. Okej. Okay. Oh. Jag har gjort fel här. Den här ska vara 1000 här. Jag har gjort väldigt, väldigt många fel här. Det ska vara 100 där. Det ska vara 10 upphöjt till 3. Negativ 3 där. Det får ursäkta mig. Okej, så om jag skulle flytta kommatecken. 2, 1, 2. Så har jag. 7 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 2. Alla fattar? Ja. Det var lättare, va? Sådär. Sådär, okej. Okay. Vi tar det nästa. 0,0065. Så flyttar vi 1, 2, 3. Så har vi 6,5. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Negativ. Ja. Om vi flyttar till höger, det blir negativ. Om vi flyttar till vänster, det blir en positiv exponent. Som vi har gjort förra gången. Okej. Okay. Därför att negativ exponent betyder att det är litet tal. Inte stort tal. Positiv exponent betyder att det är stort tal. Okej. Okay. Mer exempel kanske. Vi ska flytta kommatecken. 1, 2, 3, 4, 5. Så har vi 7,9. Multiplicerar med 10 på en del. 2, 3, 4, 5. Vad sa jag nu? Negativ 5. Negativ 5. Precis. Negativ 5. Ja, negativ 5. Inte minus.
Okej. Okej. Ja, nu ska vi göra tvärtom. Nu ska jag ge er 3,5. Vi ska säga negativ eller minus 5. Eller blir det samma sak bägge två? Vad sa du? Om vi säger minus 5 eller negativ 5, det är okej eller? Nej, det är inte okej, Sharif. Vilken av dem ska säga det, man då? Det får ni bäst. Det är okej. Det är okej. Men jag kan inte svenska så mycket som det är ni andra kan. Därför jag frågar. Det negativ 5 är ett tecken. Minus är ett räknesätt. Okej. Fattar ni skillnaden? Ja. Okej. Negativ är ett tecken. Alltså men här i Sverige använder man minus 4 till exempel. Om det är kallt, minus 13 till exempel. Då använder man minus 13. Man använder inte negativ 13. Alltså det betyder basically samma grej. Ja. Det är bara inte i riktigt matte om man säger så. Men vi säger så att det betyder samma sak just nu. Men ni förstår att vi är med svenska. Nej, så. Men det är ju, säger de också minus. Eller hur, Johanna? Va? Man säger minus också, va? När det är kallt. Ja. Ja, precis. Så alltså, alltså när jag räknade matematiska ord, då sa vi aldrig negativt. Nej, precis. Någonting, utan då sa vi med minus det här, typ. Precis. Sen, vi säger minus till typ allt. Vi använder typ inte negativt. Ja. Jag har engelska bakgrund, så det betyder, det är bara den, därför jag använder negativt. Okej, men om ni säger minus så säger ni minus. Okej, vi tittar på den här nu då. Så vi har 3,5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Denna gången exakt tvärtom. Vi flyttar kommatecken till höger. Så har vi 1, 2. Så har vi 0,0. Du menar åt vänster, va? Till vänster, förlåt. Ja, till vänster. Jag kan inte ens höger och vänster. Okej, till vänster där. Okej, det är bara tvärtom. Okej, när ni flyttar, när ni har decimaler till grundpotensform, flyttar ni kommatecken så att det blir en tal. Och sen skriver ni negativa tal, eller minustalet där. Men om det är i grundpotensform till decimal, flyttar ni kommatecken till vänster och sen fyller på nollorna. En till. Så man ska bara lägga till nollor, basically. Precis. 10 på till negativ 4. Så flyttar vi kommatecken 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Så har vi 0, hur många nollor är det? 1, 2, 3. 3. Nej, det är bara 3, va? Jo, 3. Här, 1, här. 5. Jo, 3 nollor. 100. 3 nollor, ja. 0,000145. Okej, frågor hittills. Hur man flyttar från decimal till grundpotensform. Och sen från grundpotensform till decimal. Hoppas att ni har förstått den. Men jag ska ge några exempel till. Okej. Jag blandar bägge två nu. Okej. Som vi sa, vi ska flytta till höger. 1, 2. Så har vi 1,25. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Minus 2. Fattar ni där? Just det. Ja. Och från decimal. Eller från grundpotensform. Så flyttar vi kommatecken till vänster. 1, 2, 3. Då har vi 0,00795.
Vi flyttar till vänster. Mm. Det är bara tvärtom. Mm. Okej. Okay. Och naturligtvis ni måste komma ihåg också den som vi har gått igenom förra gången. Okej. Okay. Nu ska vi räkna lite till med negativa tal. Negativa exponenten. Till exempel 10 upphöjt till 3 multiplicerar med 10 upphöjt till minus 8. Vad ska vi göra igen? Vad sa vi om vi har... Ja, precis. Okej. 10 upphöjt till 3 plus parentes minus. Eller hur? Mm. Minus 8. Precis. Då har vi... 10 upphöjt 3 minus 8 är 10 upphöjt till... Precis. De som är bredvid där är inte lika, så blir det... Yes, minus 8. 10 upphöjt minus 5. 10 upphöjt till minus 5. Okej. Okay. Då tar vi något annat. Plus 9. Tar vi något mer exempel? Okej. Jättekonstigt den här. Fem höjt minus negativ 6 minus 6 nej, vi adderar först. Plus, plus. Plus adderar först. Plus. Minus 6. Minus 6. 5. Det är 5. 11. Nej, kom igen. 12. Negativ. Minus 12. Negativ 12. Plus 12. Precis. Ja. Okej. Okay. Så har vi 2 upphöjt till negativ 5. Dividerar med 2 upphöjt till negativ 5. Nej, det vet ni redan vad det är. Ja, det blir 2 minus 2 plus 10. Nej. 2 upphöjt till plus 10. Negativ 5 och sen negativ 6 till exempel. Så hur gör vi? Hur gör vi? Va? 2 upphöjt till? 2. Minus 11. Negativ 11. Nej. Ja, det blir 1. Jättebra. Minus 5. Negativ 1. Minus. Negativ 6. Eller? Ja. När vi dividerar, vi subtraherar. Okej? Okay? Så har vi 2 upphöjt till negativ 5. Addera med 6. Så har vi 2 upphöjt till 1 eller bara 2. Okej. Okay. Så jag vill att ni ska träna. Vi har inte tid nu. Jag vill att ni ska träna för imorgon. Sidan. Var är vi nu då? 78 till 83. Uppgifter 118 till 147. Den som ni ska göra tills imorgon. Okej, okay. Har ni skrivit den? Ja. Okej, okay, vad bra. Nu ska bara stoppa inspelningen.